Hej, jag heter Johan Falk. Jag är matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är en video där jag tänkte visa ett skript som gör det mycket lättare att hantera Google-kalkylblad genom iPads eller iPhone eller sådana saker. Det är ganska många lärare som har upptäckt hur smidigt det är att använda kalkylblad för att sköta bedömningsunderlag. Ett smidigt sätt att ha kalkylblad är dessutom att använda Google-kalkylblad, för då kan man dela det med sina elever och de kan se hur de ligger till i en kurs och sådär. Och det är ju jättetrevligt. Men om man till exempel använder iPads så är det ett jäkla meck att till exempel färglägga saker. Har man en vanlig dator eller en Chromebook eller något sånt, så kan man liksom klicka färg, göra det här grejt eller så. Men, det skulle vara rätt istället. Så. Men har man en iPad så funkar inte det. För att man måste liksom trixa och dona med olika saker. Och då är det jobbigt att göra det. Och det var någon i Facebookgruppen Skriptarna som frågade, är det någon som känner till ett sånt här sätt som man kan göra lättare med iPhone eller iPad? Och det gjorde att jag satte mig och skrev ihop ett skript. Och jag ska visa hur det skriptet funkar nu och hur du kan installera och använda det själv. För du kommer bli tyvärr tvungen att installera och använda det här själv för att det ska fungera som du ska. Så, först ska jag visa hur det funkar. Här är ett extremt enkelt bedömningsblad för Alice. Jag har en annan flik för Bob här. Ser ganska annorlunda ut för honom. Så. Och sen kör jag ett skript på en helt annan sida som läser in saker från, ska jag ladda den här, från kalkylbladet. Och du kan se att den har läst in färger här. Så att första grejen har alldeles fått rött på här på F. Jag kan välja en färg och på en iPad så kan jag då liksom bara peta på den här rutan. Och sen så kan jag peta här så blir den grön. Så blir den grön. Och så blir den grön. Och jag kan välja gult istället och göra det här gult. Så där. Alla rutor som det står någonting i kan jag byta färg på det här viset. Jag kan inte byta färg på de tomma rutorna. Jag lät bli att göra det. Jag kan växla till en annan flik. Och kolla på Bobs grejer. Han har 4 saker han ska kunna. Putsa, diska, tvätta, damma. Så kan jag göra precis samma sak här. Liksom. Välja färg. Markera. Jag kan välja vitt igen och nollställa det. Och jag kan, ja, sådär. Det här avspeglas i kalkylbladet. Så Alice har fått grejer uppdaterade här. Bob har fått grejer uppdaterade här. Det är väldigt enkel avläsning av kalkylblad. De här cellerna som syns här i tabellen är väldigt enkel avläsning. Till exempel här är sammanslagna celler och det syns inte alls här. Men så, det får man leva med, så kan det vara. Så, jag hoppas att det kommer hjälpa till att göra det här smidigt. För att det är någonting jag faktiskt funderat över också och velat ha. Att man bara kan tryck för att bedöma saker. Och det ska inte vara knepigt än så. Hur gör du om du vill använda det här? Jo, du gör så här. Du börjar med att gå till github.com/itangelo/googlescripties. Här finns jag. De här sista grejerna kan man strunta i. Google Scripties. Sen tar du och hittar det som heter Color Spreadsheets här. En fil som innehåller den här koden som används. Jag tar och öppnar den. Klick. Här finns det massor med kod. Det är 109 rader kod. Oj, oj, oj. Den koden vill du ha. Var vill du ha den? Jo, i Google Drive. Så du går till drive.google.com. Och sen så skapar du någonting nytt. Och du skapar någonting som heter Google Apps Script. Där är skitkul grej. Klick. Och så frågar den vilken sorts projekt vill du ha. Det spelar faktiskt ingen roll alls. Så du kan välja blank project här. Så. Här tar du sen och klistrar in all koden. Och antingen kan du ta här och liksom markera på det viset. Lättare är faktiskt att välja RAW, den här knappen. Markera allt, kringla A eller Ctrl A. Kopiera. Kopiera. Bort med det som står här först. Och sen tar vi och klistrar in. Sådär.
Nu är du redo att ha din egen lilla, ditt eget lilla skript. Du får ta och spara det här först. File, save. Så säger jag, vad ska den här heta? Testar att färglägga kalkylblad. Så får den heta. Det väljer helt själv vad den ska heta. Jättefint. Nu är vi nästan klara. Det som du behöver göra är att publicera den här. Och sen så ska jag visa hur du ändrar spreadsheet key. För den kommer du också behöva ändra. Publish. Deploy as web app. Den gör att du kan använda den här från din iPad eller sådana saker. Inte bara den här utvecklingsmiljön. Här kan det vara fiffigt att välja, kör den här som mig själv. Och det är bara jag som har tillgång till den. Så spara en ny version av koden och lansera den. Tada! Då finns den ute. Och du har en jättelång adress här. Ta och kopiera den. Öppna en ny flik. Klistra in. Och sen så säger den, du behöver godkänna det här för att köra skriptet okej. Okay. Då försöker vi göra det. Det kan man till exempel göra så här. I kodmiljön, välj en funktion, till exempel den som heter doget här. Jättefint. Och sen trycker du play. Då igen kommer du behöva godkänna. Continue. Så den vill kolla på några kalkylblad och den vill ha reda på lite data som hänger ihop med skriptet okej. Okay. Ser bra ut. Så. Nu kan vi starta om den här. Ladda om. Kanske klicka på den. Och så får vi kalkylbladet med innehåll i. Men du vill inte ha det här kalkylbladet för Alice och Bob. Du vill ha ditt eget kalkylblad. Då gör du så här att du går till kalkylbladet som du vill ha. Och sen behöver du, och jag är ledsen att det är så här krångligt, men det blev lite snabbt gjort här. Uppe i URL:en för kalkylbladet så står ID:t för kalkylbladet. Här uppe, blablabla, står det någonting. Så om jag gör ett nytt kalkylblad så är det nästan lättare att se. Så, working. Ett annat kalkylblad får den här heta. Och så har vi lite text här. Alfa, beta, gamma, delta och epsilon ska vi bedöma. I sheet 1 finns bara ett här. Okej. ID:t för kalkylbladet står här uppe. docs.com/spreadsheet/d. Sen kommer ID:t. Och det är det som står mellan de här snedstrecken. Det är det du vill ha. Bara det. Kopiera det. Gå till din kod. Och här, där det står spreadsheet key. Det ska du ändra, det som står innan citat här, till bort med det gamla, in med det nya. Där. Spara. Så. Och då kan man tro att när jag laddar om här så syns mitt nya kalkylblad. Men det gör det. Det är för att vi fortfarande kör på den första lanserade versionen. Här där du håller på att koda och utveckla. Där har du uppdaterat koden. Men vi kör mot den lanserade versionen. Den har inte ändrats ännu. Då behöver du göra en sak till. Du går till File. Du går till Manage Versions. Och säger att nu har jag en ny version som ska lanseras. Den heter Arbetar mot nytt kalkylblad. Du behöver inte skriva någonting egentligen. Save new version. Okej. Okay. Och sen behöver du publicera den nya versionen. Publish. Deploy as web app. Lansera version 2. Uppdatera. Okej. Okay. Här. Om jag laddar om nu. Så får vi. Tada! Alfa, beta, gamma, delta. Och jag kan färglägga dem. Så. Och som vi ser så blir det färglagt här nu också. Jättefint. Så kan du gå till den här adressen på din iPad och färglägga som du vill. Det här är en aslång adress så att du vill förmodligen inte trycka in all den för hand. Så du gör så här istället. Du kopierar den. Kopiera. Och så går du till en ny flik till exempel korta.nu.
Jättetrevlig tjänst för korta länkar. Klistra in här, korta ner. Och så har du fått den här adressen istället som är mycket lättare att skriva in på en iPad. Så kan du färglägga i matrisen med några enkla klick. Ja, en del meck, men jag tror att det här kommer spara ganska mycket tid om du vill färglägga Google-kalkylblad genom en iPad. Lycka till, skriv gärna frågor eller kommentarer om det här känns förvirrande. Jag ska försöka sammanfatta de här stegen i kommentaren eller beskrivningen till videon också. Lycka till, hej då!